Oj då. Det var slarvigt och så kommer det skott från distans. Och titta på det där! Titta på målet! Ifrån Sadat Karim. Halmstad gör 1-1. Och det är ett mål som kommer från ingenstans alls. Paruma. Cesai får lite problem här. Cesai, det blir friväg för Karim. Ska han göra ytterligare ett mål? Gör han. Placerar in bollen vid den vänstra stolpen. Oj, vad snyggt det där var. Mikael Boman ska skjuta här. Petar vidare för Karim som petar in. 3-0 för Hamsan. Och då på Gustav Berggren, Johan Falkmar, Emin Gossi och Patrik Seidio. Ja, där vinner man bollen. Sadat Karim går för sitt andra mål i matchen. Och det sätter han också. 4-0 för Hamtamål klubb mot Dalkurd. Ett eget mål här. Vad gör han? Mål till Allansson. Johansson avlöser. Andreas Johansson framåt. Petar fram. Och där är Karim. Karim avslutar. I mål! Var lite mer framåtlutade. Vi sätter vid några tillfällen. Fått utdelning någon gång. Även om Halmstad är smarta som spelar den längre bollen då, när de ser att pressen kommer, så sätter de i djupet istället. Här är retur. Karim! Sätter Halmstad i led. Mortensen emellan och bryter. Men Halmstad får tillbaka den på nytt. Och fortsätter här och oroa. Sadat Karim i målet! Där. Bollen kommer väldigt nära mål och den går i mål. Johansson blir en längre variant. Karim och fick inte knappt med och överlappar här. Bengtsson i nästa läge. Får i alla fall Karim i bytet. Jallo som har mål bäst i Jönköping förra året i Superettan. Strax in i spel. Här är Boakye med bollen. Westerberg, bra inlägg och där har vi 1-0. Där kommer målet från Sadat Karim. Det är bra! Här kommer kvitteringen! Och det är Sadat Karim efter det där. Trelleborg för Ingsson, halva Karim. Lyfter mot Allansson. En bra passning och Allansson gör mål. Ja, lite slarvigt här nu. Här är det Sadat Karim som skjuter och returen kommer ut och då är det mål. Här har vi Sadat Karim som tar sig in i straffområdet, utmanar. I mitten finns Allansson som petar in. 2-0 för Hamstad. Johansson, långt bort till Boman. Kommer se mycket av idag. Slarv i försvaret och där har vi 1-0 för borta laget Halmstad. Skott Karim! Oh! Det är nära Halmstad. Den här bollen hamnar hos Sadat Karim. Där ut här nu till Wikström. Så Sadat Karim! Oh, det håller på att bli ett riktigt drömmål! Pappo.
Stökigt med korsbandsskador och grejer. Kommer tillbaka här och fått spela kontinuerligt och gjort det väldigt starkt. Att Karim då är helt ensam mot 4-5 Västeråsspelare, men han tar sig långt, han tar sig förbi. Och det är avslutsläge för Karim. Oj då. Hoppen. Togs ner med finess av Sadat Karim. Avstrand. Sadat Karim igen då. Att en oerhört bra match. Vi lade tillbaka bollen. Allansson spelar i säkerhet.